Yes, om ni vill göra lite tonfiskröra, då ska vi sätta igång och göra det. Det vi behöver då är alla ingredienserna som jag hoppas ni har fram. Tonfisk, rödlök, ägg, dill och majonnäs. Ta fram det. Och en skärbräda och en kniv och en skål. Så ska vi se vad vi kan fixa. Så, en kniv. Där. Och så tar jag den berömda tändstickan också. Så att inte allt bara börjar ringa. Majonnäs ska jag ta fram. Majo. Där har vi den. Svartpeppar. Där. Tror jag det. Och salt. Där har vi där. Så, då tar vi och börjar. Det vi ska sätta igång med direkt, eftersom det tar lite tid, är ägget. Sätt på varmt vatten, kör vattenkokare eller kastrull eller vad nu ni vill. Så ska vi koka ägget hårdkokt. Jag brukar köra 8 minuter. Så blir det inte dunderhårt. Ska vi se. Detta skulle man ju förvisso kunna förbereda lite innan. Men det gjorde vi inte. Det vi ska göra nu för att vänta på att vattnet ska börja koka är att vi tar tonfiskburken och så trycker vi ut all olja eller vatten eller vad ni har i den. Ta ut allt, annars blir det fel. Jag tycker den med olja är bäst. Varför kan jag nog svara? Bara för att en feeling att den är sjukt bra. Så vi går ner här lite så ni ser istället. Vi tar och lägger i tonfisken där i. Jag tycker det är väldigt skillnad på tonfisk och tonfisk. Så jag betalar gärna lite mer. Ibland så är det bara helt malet. Alltså det är typ, du kan ju svälja det direkt liksom. Det kanske du kan med detta också, men det är ändå lite bitar. Där har de ju typ mixat det i någon mixer innan de har stoppat ner det. Och det funkar inte lika, eller jag tycker inte det går lika bra. Man får ta vad man har. Och jag hade denna. Så, ta i burken. Och jag har gjort det. Så mosar i de lite större bitarna. Här var inte så stora bitar. Så. Sen så ska vi ta i majonnäsen. Gud vad kladdig jag blev. Jag brukar slå lite så. Och sen... Så sjukt typiskt alltså. Man fick olja på händerna. Så, tack. Och så tar vi en sked, en ren sked. Så tar vi i ungefär 3 sådana här matskedar. Inte världens nyttigaste pålägg. Så ser vi vad som händer. Inte mer än 3. Då blir det alldeles fel. Det bästa med denna är att den, ju längre den står i kylen blir den inte godare. Men jag tycker den är godare dagen efter. Så om man gör den på kvällen, på morgonen har den stått till sig. 3 matskedar är perfekt. Sen vissa vill ju ha den lite tjockare, vissa vill ha en tunnare. Det är en smaksak. Så. Tada! Då kör vi löken. Vattnet
Skulle ju börjat med det tidigare. En halv rödlök brukar jag tycka lagom. Och hur stor en rödlök är? Köp en normal stor. Jag tycker det här ytterslaget är så sjukt segt. Det här. Men det får väl vara kvar. Så kör vi en finhackning av det. Jag brukar först göra så. Inte ändan in. Och sen när jag gjort det så gör jag 3 lager så. Och sen så är det liksom bara så här. Det ser så proffsigt ut. Kanske man får se om man gör det snabbare, men sen så ska det ner här i. Så. Vad händer? Inte någonting. Sen kör vi den också. Så jag älskar rödlök i denna, det är helt... Sen skulle man kunna få för det lite matigare. Så kan man lägga ner majs också. Men det ska vi inte göra. Så kör vi runt lite här. Nu börjar det hända saker. Så. Nu har vi i det. Så tar vi bort detta, vi städar lite. Allt är gött. Så tar vi dill. Detta är nästan en smaksak också, hur mycket dill man ska ha. Börja med lite i taget och se. Alltså det är mest... Nu tar jag in i en matsked dill. Det får inte bli för mycket, det ska inte ta överhand på smaken. Men det är ändå en fin touch. Känner jag att den har blivit lite torr här min. Så att man kan ju efterhand ta i mer majonnäs så man känner att det är för torrt. Speciellt när ägget också kommer in så kommer det bli lite fastare. Nu bubblar det för fullt där borta. Så smäll i ägget. In med lite salt också så spricker inte skalet. Så. Kör vi 8 minuter på den. Jag skulle förvisso inte göra så mycket om ägget sprack. Det vi bara har kvar nu är att ta i salt och peppar. Ja, den här var inte så himla bra. Med. Detta också efter smak, salt. Ska det vara lite lagom. Lagom är ju helt underbart perfekt. Så. Och sen tar jag nog lite mer majonnäs. Tar en halv matsked. Eller en liten bit till. Ta klicka till. För att det var lite för torrt kände jag. En smart idé är att sätta alarm på ägget ju. Tjenis, jag är inte alls med här ju. Ska vi se, sätter vi 7 minuter så det har sagt gått 1 minut. Vad vi ska göra de här 7 minuterna har jag faktiskt ingen aning om. Det känns nästan som vi pausar och så får ni väl starta upp programmet igen.
det känns... Eller jag pausar menar jag, så ni bara pausar också. För att, men jag kan inte babbla i 20 minuter, eller 8 minuter. Så att vi kan börja städa undan lite. Slänga in rödlöken i kylen och lite sånt. Det är väl det enda. Diska ur dillen om ni har haft dill i någonting. Men vi ställer undan lite så ser vi vad klockan blir. Så, nu börjar det se bra ut här. Vad är klockan nu då? Det kan inte vara många minuter kvar. 4 minuter. Ja. Vad kan jag säga? Detta hade jag faktiskt alltid i min matsäck när jag var liten. Körde tonfisk i tunnbröd. Tonfiskröra i tunnbröd med en kål. Och gifflar. Helt underbart. Så att man där bara moffa. Men det var när jag var liten. Vi kan ju smaka den lite nu. Innan vi får äggen. Det bästa är... Nu är majonnäsen lite sådär. För mycket majonnässmak tycker jag. Men kör imorgon. Bitti. Rostar ni typ ett bröd. Vi brukar köra de här fyrkants... Var bästa bröden. Typ nyttigaste. Något. De fyrkanterna. Släng i dem i rosten. Sen... smör på och sån här. Helt underbart. Det är typ, ja, det och tunnbröd. Helt sjukt gott. Det kan inte bli nyttigaste. Man kan göra med crème fraîche också. Utan smak. Det brukar min syster göra. Men jag tycker det är inte lika gott. Man kan även ha den på pasta. Kallpasta då. Vad är klockan nu då? 2 minuter. Det vi ska göra sen är bara hacka upp ägget så det är klart. Jag tror vi slänger i lite mer majonnäsen också. Jag har inte så mycket mer att städa. Jag ska då träna sen. Så att, men löken tänkte jag plasta in lite. Om jag ska ta hem den. Vad har den sånt då? Nej. Nej, snompåse.
Sen spolar vi ägget i kallt vatten och så hackar vi ner det. Så det är en fin kalori- och proteinbomb, tänker jag. Jag är inte så påläst på detta ämnet med kaloriprotein och sånt, vitamin och sånt, men tänker att fisk och sånt får inte säga fel. Ja, men by the way, en sak klar. Ja, men ni får göra vad ni vill. 2 minuter. 1 minut kvar bara. Det är gött. Jag ska träna sånt. Jag packar väskan så kan ni ju göra det ni ska göra. Så. 16 sekunder, det är ju helt perfekt. Det är ju inte jättebra om äggulan är rinnig. Men när den ändå kört i typ 8 minuter tror jag. Ja, det är på håret i 8 minuter. Ska vi ge den några sekunder till eller? Vi gör det. Vad är klockan? 7. Jag ger den 1 minut till. Har ni något recept som ni vill att jag ska göra så är det bara att skicka in det. Så gör det. Jag har lite idétorka ibland. Men kör på. Frukost. Sån här knäckebröd. Havre. Smör på och så denna. Och så bara kleta på lite tonfiskröra. Så är morgonen räddad. Tycker jag. Spola lite kallt vatten så förbereder vi. Stäng av plattan så kan man stå på eftervärme så vi lite energivärme här. Det är bra. Ja, nu har den kokat. Alltså den får eget skylla sig själv om den inte är klar. Spola i kallt vatten så det kallnar. Så vi kan bara skala det sen och hacka ner det halvfint. Det är mjukt alltså. Orkar inte jag bara lite ägget. Nej, men jag skalar mitt och sen så spolar det igen så kanske det ställer till sig. Nej, det är orkar inte. Skitvarmt också. Så det får ligga där och gotta sig lite i vattnet. Svala. Men det var ju inte så himla bra. Allt kan inte bli bra alltid, känns det som. Man kan inte vara bra på allt. Så, nu har den blivit avsvalkad. Ja, alltså det har tagit 20 minuter, det ska det ju inte ta. Det ska max ta 3 minuter att göra tonfiskröran. Men i och med att jag var lite så
inte på hugget har kokt ägget innan vi började, så blev det så här. Ni ska ta en... Jag får se hur mitt ägg är alltså. In action. Exakt så jag vill ha det. Kolla. Hur underbart som helst. Gula det är lite så här moisy. Oj, det ryker. Moisy. Då ska jag inte lägga ner den här så här. Men den jag gör nu. Helt perfekt ju. Oj, vad varmt det var. Galet. Med detta ägget så blir det lite matigare. Wow. Kör vi så. Så inte jättefinhackat. Man måste känna att det är ägg man äter liksom, så inte bara krossas i munnen. Men detta var för varmt. Men alltså ni behöver inte se när jag slänger i mitt ägg. Det finns ju ingen som helst anledning. Kan jag lägga i lite mer klick majonnäs till faktiskt. Men det kan man lika bra vänta till göra dagen efter om man nu känner för det. Men onödigt att vi väntar egentligen. Men i med äggen sen. Och så veva runt lite, in med det i kylen. Och sen imorgon, voila! Det är så grymt gott. Inte nyttigt, men skit i det. Detta var en tonfiskare. Som är god. Hoppas ni också tyckte det var god. Så ses vi nästa gång ni har lust att laga någonting och behöver lite assistans. Hjälp. Eller sällskap. Tja!